Jag såg just på Instagram att svenska regeringen, Moderaterna, ska ge 10 miljoner kronor, alltså $1 miljon ungefär, till oberoende media i Venezuela. Det ska de anslå. $1 miljon, en spottstyver. Nu, i slutet på augusti 2024. Vet ni vad det har för effekt på mig? Det gör mig förbannad. Inte för att de spenderar en spottstyver av skattepengarna, utan för att de gör det alldeles för sent. 2024. Och jag ska säga att 2011 i februari, jag tror det var den 8 februari, så var jag med. Det var mitt initiativ och tillsammans med en grupp venezuelaner, vi var ungefär 10 olika grupperingar som gick samman, så bildade vi ett nätverk, ett underjordiskt nätverk för att göra just detta. Nämligen sprida information från Venezuela vad som händer och förmedla nyheter och rapportera om vad som hände på gatan vid protester. Därför att då var det redan många år som det hade pågått att diktaturen i Caracas hade slagit ner på oberoende media. År 2011 så var diktaturen redan 12 år gammal. Idag, när svenska regeringen kommer för sig att göra detta med spottstyven $1 miljon, så är diktaturen 25 år gammal. Och det som gör mig förbannad är att nu har de här i Sverige fått upp ögonen för att någonting är fel där borta. När det har varit fel i 25 år. Den här resursen, de här pengarna hade vi behövt för 12-13 år sedan. Nu är det för sent. Det tåget har gått. Ni står här nu i svenska regeringen och vill ge pengar till någonting som ni skulle ha gjort för 10 år sedan. Hela världen har kört om er. Ni är så jävla långt i det förflutna så det inte är klokt. Den organisation som jag ledde då, Operation Libertad Venezuela, Operation Frihet Venezuela, den finansierades helt på privat initiativ. Ur min egen ficka la jag någonstans mellan 100 och 200 000 kronor. Sätt i perspektiv till svenska regeringens förslag nu när det är för sent på 10 miljoner kronor. Det handlar inte längre om nyheter. Hela världen vet detta redan. Och förresten så är det redan en alldeles för stor repression in i Venezuela. Ni är alldeles för långt ute. För sent ute, förlåt. Ni är alldeles för sent ute. För lite och för sent. Vi lever i verkligheten här i resten av världen. Verkar som Sverige är på en annan planet. Nu så vet hela världen att det är en diktatur. Att det är en grym diktatur. Att det är en diktatur som begår brott mot mänskligheten. Att det är en diktatur som begår folkmord. Just det. År 2017, genom vår organisation Operation Libertad Venezuela, fick vi underrättelseinformation som var tillräckligt för att kunna uppskatta omfattningen av folkmordet i Venezuela. Och det handlade om 100,000-tals människor som dog av svält skapat av regimen, av Nicolás Maduro, som förresten inte ens är venezuelan, han är colombian. Han är från Ocaña, han gick i skola i Ocaña i Catatumbo i Norte de Santander i Colombia. Och det var där i Catatumbo som jag togs gisslan av ELN som har sin huvudort i Ocaña. Och som har samma ideologi som Nicolás Maduro. Så det är ju självklart att Nicolás Maduro är en medlem i ELN-gerillan. En terroristklassad narkogerilla, en knarkgerilla. Det är vad vi har i Venezuela. En knarkgerilla, en internationell organiserad brottslighet. Som begår brott mot mänskligheten. Här finns bara en fråga som återstår och det är: vem ska kasta ut Maduro och hur? För den här gerillan kommer aldrig någonsin att lämna ifrån sig makten frivilligt. Och det är inte svårt att förstå. Därför att 1992 så försökte de 2 gånger att göra militärkupp. En regim, en knarkorganisation
som försöker att ta makten med militärt våld kommer ju naturligtvis aldrig att släppa makten utan att försöka hålla kvar vid den med samma militära våld. Så försök att använda huvudet nu ni där i Stockholm. Vad är det som behövs för att befria Venezuela och för att befria världen från det här gisslet som det är? För det sprider sig även utanför Venezuela. Det kokain vi har i Sverige kommer till största delen från den här kokainkartellen i Caracas. Här måste man sätta hårt mot hårt och inte några småpotatisar 10 år för sent på information. Nej, här behövs det riktiga knutna nävar och hårda tag och rejäla nypor och inga deklarationer i FN eller OAS eller... Det som skulle hjälpa är en arresteringsorder från internationella brottmålsdomstolen, men orden i sig räcker ju inte, för sen måste någon åka ut och arrestera fanskapet. Och inte bara Maduro, utan framförallt de andra som står runt honom, Diosdado Cabello, chefen för armén, Jorge Rodriguez, jag glömde hans namn, som är propagandachef, Cilia Flores, ja, det finns flera. Det finns en grupp av människor. Men de viktigaste två är Diosdado Cabello och Nicolás Maduro. De måste arresteras. Och det krävs militär styrka för att göra det. Det är som situationen är. Att informera det alldeles för sent är för lite för sent. Herregud, tåget gick för 10 år sedan.